väntade han och Klara på att filma livsolyckan för att lämna ännu ett nytt vittnesmål angående halsbandet. Åtminstone Nick hade svårt att tro att gärningsmannen hade gjort ett så klantigt misstag att lämna av det i fel rum. Det kanske låg något annat motiv bakom. Det skulle han i så fall ta reda på. I det lilla köket var mer gult än vitt. Klara och Kevin befann sig i en tvårummare ute i Hökarängen. De var på besök hemma hos Britt-Maries mamma, Margit Håkansson. Det var som att återgå till 70-talet. Megan Thee Stallion i morgonpasset i Petra, den alltid trevliga och mysiga Ayan är tillbaka på jobbet. Yay! Hur är läget? Ja, men det är mycket bra. Det känns som att jag alltid kommer in till den här låten. Alltså, är det så? Savage. Jag gillar det. Du gillar det i alla fall. Då kan vi fortsätta i spåret. Du har varit ute och badat. Du fortsätter i samma spår. Du badade alltså utomhus. Fattar inte det. Jag har badat varje dag sedan i söndags. Har du? Ja. I 13 grader i vatten. Nej men alltså det är, Katrin, snälla, det är verkligen, alltså det är ett svalkande doft. Okej, hur ska det här gå till då? Oj, shit. Jag håller på att krocka med den där bilen som kommer från andra hållet. Jag vet inte om det syns så bra. Hur är det? Född 1951, innehavare av fotoaffären Blitz på Hojstrand. Jag ska öppna om 20 alltså, minuter så är jag tacksam om jag går undan lite. Gift och fyra ungar. Det är min lange här på den där fruktaffären. Ein såg upp från listorna och flackade oroligt med blicken. Innan hon åkte till se varför. Jag skulle naturligtvis ha sagt dem om det hade varit senare. Vad gjorde hon där? Så att han har ju tappat en bra bit liksom. Som man visste här. Så är din tanke då att vi ska sticka utomlands direkt till något ställe som jag inte riktigt vet om det förknippas med. Om det förknippas med. Det var skönt att hon var borta. I början kanske. Hade det fest med något jobb i den här tiden? Inte just då.
Okej. Okay. Jaha. Då ska vi se. Jag tycker du låter helt busig bara jag hör dig med en gång här. Är du mentalt på nöjesfältet nu? Ja, jag ser nästan en syn framför mig när vi var där. Det var väl lite som du säger, lite busigt. Ja. Ja, det var väl så här att vi var på Lisberg. Ja. Sjuran och Liskillen. Det där var det för fan det nödigaste. Ja, vi gick och kikade. Korrekt, sa Rot. Märklig här. Men det har vi ju redan konstaterat. Släkt och vänner, sa Myster. Offres alltså. Assistent Jörg slog upp sitt anteckningsblock. Ingenting särskilt matnyttigt är jag rädd. Staff och jag har letat upp de flesta. Cercare, cioè lui il D. Ma sono normali, Ciro. Sono fuori di testa? Men han fick precis en hjärtinfarkt. Alltså, vad hände? Nej, men vad gör han? Zoom in. Vad hände? Så ska jag köra när vi ska till BB.